Mina damer och herrar, välkomna ska ni vara tillbaka till en helt nytt avsnitt av Good Vibes. I'm good vibing. Vi kan inte bestämma va? För att vi tar typ så här McDonalds. Nej, det där är vår... Det är de som har tagit från oss. Okay. Vet du, jag gjorde den här 1998. 1998. Ja. Det var mina första ord faktiskt. Nej men gud vad roligt att vara tillbaka. Ja, en vecka sedan. Och få sitta här med dig. Och med dig. Och med dig. Ja, och med dig. Och prata lite skit. Ja. Har du någon skit från... hur gick det med förra avsnittet där? Ja, men det är ju inte skit dock. Men vi har faktiskt en grej som vi verkligen vill säga det första vi gör innan vi hoppar på nästa avsnitt. Ja. Angående vårt avsnitt som vi spelade in till förra veckan. Då. Ja. Det avsnittet pratade vi om diagnos ADHD. Hur det är att leva med någon som har ADHD. Exakt. Vi touchar lite på EDSen där också. Och där vi egentligen bara vill förtydliga så att det inte misstolkas. Det är ju bara att vi pratar alltid från egen erfarenhet, ifrån egna perspektiv och tankar. Och vi vill ju faktiskt bara motivera alla till ett bättre mindset. Jag pratar faktiskt enbart fakta. Jaså? Alltså allt jag säger är sanning. Jag kan inte ljuga hjärtat. Jag vet inte, det är något som har hänt med mig. Jag är otroligt sanningsmanning. Nej men vet du är nog den största skämtaren som jag känner. Det är verkligen det. Nej men som du säger faktiskt, det är våra egna åsikter eller vad vi tror och såna här saker. Och sen, vi är ju aldrig så här att vi bara, så här är det. Nej, det är inte fakta. Så här, okej, om vi får reda på någonting så här annat som är bara så här, då är vi öppna för att, vi kan ju tänka så också. Andra perspektiv. Om det makes sense i vårat huvud. Ja, men nice, då kör vi igång dagens avsnitt. Ja men det tycker jag vi gör. Okej, let's go. Det var ju påsk häromdagen. Ja. Fy fan vad roligt det är. Ja, det är roligt. Jag älskar att du är svensk. Ja. Och jag är litau. Ja. Och jag tycker det är så roligt att man så här, vi firar påsk hos Karolins föräldrar. Ja, och sen familj. Hos min familj. Ja. Och det är väldigt olika. Det är väldigt olika. Ja, det är väldigt olika. Ja, det är det. Och det är superkul. Men sen vet jag inte om ni har någon så här traditionell svensk påskfirande eller så här, ni bara samlas. Ja, det är påsk. Med min familj, där när det kommer till jul och midsommar och påsk, alla högtider. För oss är det ju mer ett tillfälle att bara samlas allesammans och umgås. Det är tillfällen vi passar på att se varandra. Och likadant med när någon fyller år. Egentligen handlar det inte om att fira någon på det sättet. Utan det är mera ett tillfälle då vi passar på att ses. Ett möte liksom. Ja. Familjemöte. Men din familj, it's celebration. Det är verkligen det. Det är som att gå till en sån här gospelkyrka liksom. När alla bara halleluja. Ja men det är verkligen det. Vi har ju massa ägglekar. Ja, på påska. Ja. Man ska helst ta med sig egna ägg hemifrån som man har kokat och man ska ha färgat dem på något sätt. Målat. Ja. Och sen så ska man tävla med dem. Jaha. Och då ska man slå varandras ägg. Den som har hårdast ägg. Det låter ju... Men hårdast ägg vinner helt enkelt. Ja, jag håller i mitt ägg och du håller ditt. Och sen knäcker man dem över och under varandra. Exakt. Liksom. Ni som tittar, ni ser ju. Och ni som hör, visualisera. Jag ser dock att det ser speciellt ut. Visualisera. Kom igen. 2 hårda ägg. Nej, sluta. Det är faktiskt väldigt kul. Och sen har ni också en annan ägglek. Ja, där man ska rulla liksom ägget ner från ett stup. Alltså gör man det i Litauen på riktigt? Jag ska säga så här, jag har ingen aning. Nej. Men det här är någonting vi har gjort sedan jag var liten. Ja, men vad gulligt. Jag vet faktiskt inte om alla litauer gör så eller om det är så här någon så här familjetradition helt ärligt. Jag har ingen aning. Nej, jag men jag kan tycka det är så här lite random grejer. Ja, det är faktiskt det är lite random. Men det är roligt. Ja, det är absolut. Det är jätteroligt. Det är jättekul. Men det är i alla fall olika roliga ägglekar. För vår del är det ju mest bara att barnen får påskägg. Ja. Och hela den delen, vi äter Janssons frestelse, sill, sånt som hör till påsk- och julbordet. Alltså jag har gjort en tabbe. Men det är ingen tabbe. Har du en tabbe? Ja men alltså, jag tycker i min värld, jag tycker att jag är keff. Men vad har du gjort? Alltså, jag vet inte, det var under all min kritik. Jag har aldrig gjort något sånt här förut. Vad har du gjort nu? Nej men jag skulle ge ett påskägg till dig. Jaha, alltså, men jag tycker mitt påskägg det är så här, fan jag är så missnöjd att det har varit så. Jag blev jätteglad älskling. Du kan inte säga så där.
Ja, det är ju grejer jag verkligen behövde också. Jo, om jag man vet. sätter i värde ditt påskägg till mig kontra påskägget jag gav dig så är ju ditt mycket mer värde. Ja, men min är bara så här, fan det var ingen effort i det. Det var din leveration. Min delivery, ja. Jag alltså, förstår vad du menar. Men jag är jätteglad att jag ens fick ett påskägg. Jag förväntade mig inte ens ett påskägg. För jag vet ju att ni inte riktigt har den traditionen i Litauen. Ni ger inte påskägg. Liksom. Så att jag blev bara jätteglad över att jag fick ett påskägg. Ja, mitt påskägg var ju så här att vi åkte liksom till ett köpcentrum. Ja. Och då sitter Caroline och väntar i bilen. Ja. Och jag går in i köpcentrumet, köper liksom grejer som jag lagt på minnet som du vill ha, du behöver. Och så kommer jag till bilen och bara, här är ditt påskägg. Alltså det är inte charmigt någonstans. Det är jättedåligt. Jag skäms. Det här är inte min standard. Nej, det är faktiskt, alltså du brukar ha bättre leverans. Vad fan var det här? Jättekul när du säger det. Jag förstår vad du menar, men jag blir lika glad oavsett att du ens tänker på mig. Mitt påskägg till dig, då fick du ju gå på en liten påskäggjakt. Ja, det gjorde med massa lite skrivna lappar som var gömda och sådär. Och sen var det lite gott i den. Det är tanken som räknas. Ja, alltså om det är tanken som räknas, då kan jag bara tänka hela tiden. För då har jag tänkt. Ja, jag tänkte ge dig ett påskägg. Exakt. Sen har ju din syrra fyllt år också. 20 år. 20 barre. 20. Det var ju väldigt intressant. Ja. Jag tycker vi åkte ju till mamma. Ja, på väg till mamma så ville ju min syrra bli upplockad. Så vi hämtade ju henne. Ja, och Miriam. Hennes kompis. Och så kommer vi till mamma. Och det här är ju så här, mamma bor ju i Åkersberga. Ja. Det är liksom åt helvete. Det tar ett bra tag att åka dit, 40 minuter, 50 minuter. Ja. Så vi kommer dit och då var inte min syrras pappa på plats. Nej, och han skulle komma. Och han skulle ju vara där med syskonen och allting. Så min syrra blir förvånad och så hon ringer honom. Ja. Och då ska han vara rolig och skämta liksom som att I forgot. Ja. I forgot that this is your birthday today. Ja. Och hon blir så ledsen och lägger på. Och han hinner ju inte säga att det var ett skämt. Nej. Oh my god. Ja, det blev stämningen. Ja. Och jag visste inte att han skämtade. Nej. Jag tänkte så, shit, nu kommer inte han. Jag fattade inte. Ingen av oss förstod ju att han skojade. Nej, och så hade han försökt ringa henne flera gånger och hon svarade liksom inte. Och hon vill hem plötsligt. Och han var ju liksom på väg. Ja. och det var sån kaos, alltså typ 20 minuter. Alltså, det var lite ångest. Ja, det var faktiskt det. Och det var ju verkligen så när han kom, han bara, jag skojar bara. Alltså, det var bara på skämt. Vi var med. Det blev ju bra till slut, men det är ju bra typiskt. Men det löste sig ju bra. Det blev ju jättebra. Det var jätteroligt ändå. Ja, vi gav ju till Nicole nu i 20-årspresent. Vi gav att hon ska följa med. Hon ska följa med till España. Español cerveza por favor. Gud, stackars folk alltså. Alltså jag hoppas de inte har för högt. När man är taggad på att åka till Spanien. Du vet. Ja, men jag är också jättetaggad. Det ska bli jättekul. Så vi tar med Nicole. Vi kidnappar henne till Spanien. Ja, och Fy vi fan, åker nu roligt. i maj. Ja. Det blir ju sista resan innan, den sista resan jag kan göra helt enkelt. Innan du get pregnant. Jag är pregnant. Innan Before du blir... I deliver the baby. Eller you get too much pregnant. Yeah. Man får ju faktiskt inte flyga för sent. Det är ju på grund av att det finns risk att du föder. Och sen också att det är, men om du börjar föda då måste ju planet nödlanda. Exakt. Så att de nekar dig om du är höggravid att flyga. Shit. För det var nu också när vi flög hem från Afrika. Ja. Då var det ju någon så här på flyget som typ kollapsade eller något sånt där. Det var något som hände. Så de så här ropade i högtalaren bara, hello, is there anybody that is doctor here? Och så var det ingen. Det var ingen. Och de bara, hello again, does it somebody who is doctor? Och så alla bara, what the fuck är det som händer? Så bara, is there maybe a nurse? Det är så här, de går så här ner i rank. Liksom. Och då var det någon som var liksom, som kunde någonting om. Ja, precis. Så gick de och hjälpte han. Och när vi landade så var det ju, vi fick ju alla sitta kvar och sen kom ju ambulansen och hämtade den personen. Men jag tror om inte det hade funnits någon, då hade vi nödlandat säkert. Ja, kanske. För de kan ju inte avgöra om det är livshotande eller inte, personalen troligtvis. Utan man vill ju gärna ha någon med någon typ av
sjukhushistorik i bakgrunden som kanske ska avgöra ifall att det är livshotande eller inte. Om ingen går upp så går man upp och låtsas kunna grejer bara för att inte nödlanda. Nej, men nej. Nej, gör inte det. Gör inte det. Snälla. Oh yeah, I'm a doctor. Yeah, you look good. He just need more beer. Ja, nej, men det stämmer ju. Så att vi undviker i alla fall den situationen. Och jag vill gärna inte liksom föda utomlands, utan jag vill ju vara i Sverige. Det här är en fråga jag alltid undrat. Ja. Om man föds så här, i luften någonstans över vattnet, vad blir du då? Vart du blir född? Men det står ju in the air på... Nej, det kan inte. Men alltså, jag har undrat det här. Så du satte ju en tankeställare för mig också nu, för jag har ingen aning. Eller det måste ju vara liksom det landet som man flyger över. Det måste ju bli så. Det skulle kunna vara typ det stället du reser ifrån. Eller stället du är på väg till. Men det makes inte sense, för det var inte där. Nej, jag vet, men det skulle kunna vara så. Förstår du vad jag menar? Står så Atlantic Sea. Ja. Yeah. Jag vet inte. Ja, det är bra. Kommentera om ni har någon aning. Om ni vet någonting, let us know. Det börjar äntligen bli vår. Hur vet du det? Jag har sett det på så här väderkanaler. Det har jag alltid undrat. Så här, man ser så här, okej, på torsdag så blir det så här. Men jag har aldrig tänkt om det verkligen blir så på torsdag. När det väl kommer. Alltså är det fact? Så här, du kollar, 20 grader. Det stod att det skulle vara 20 grader. Ja. Ändras det inte? Jo, det kan ju ändras beroende på hur vädret rör sig. Men jag tror garanterat att det stämmer kanske till 80-90% i alla fall. Du vet, när det står att det ska regna, då regnar det. Tänk om de är så här på nyhetskanalerna. De har så här en källare någonstans. Där det liksom är 500 liksom människor som så här får scheman på väggen. Så de sitter så här. Och så manifesterar de väder. Förstår du? De fixar vädret till oss, det är därför de vet. Om det är sant och någon av dem hör oss, då vill jag manifestera sol. I think the CIA are listening to us. Yeah, me too. Yes. Vet du en sak? En rolig grej, en liten avstickare här. Jag såg en komiker som drev om det här med att man blir spanad på, eller att man säger att the government is watching us. Och att det oftast är män som är oroliga för det här, och vi kvinnor är mer så här skitsamma. Det är mer för att så här, vi kvinnor är vana med att bli tittade på. Att they are watching us. Fattar du? Jag såg, alltså det var jätteroligt. Hon levererade så bra. Ja, men du, alltså, jag måste visa sen. Det var faktiskt jätteroligt. Jag hatar när det där händer. När man är med om något jätteroligt. Man berättar det för typ 4-5 pers. Och man bara så här, det är ingen som så här, tycker det är kul. Nej, men man har ju inte sett liksom. För det här, hon gjorde jättebra delivery. Det var verkligen roligt. Jag tror jag har sparat den så jag ska visa dig sen. Fan, det var kul i alla fall. Men det ska bli varmt. Det var det vi pratade om. Det ska bli varmt nu veckan som kommer. Ja, alltså jag har lite blandade känslor kring det. Varför? Jag har lite blandade känslor. Det är april. Det ska vara varmt nu. Absolut, det får vara april. Och det ska vara varmt nu. Men av någon anledning i vårt sovrum så har vi inget fönster vi kan öppna. Nej, jag vet. Det är jättekonstigt. Varför bygger man ett sovrum utan att du kan öppna? Alltså, jag har ett fönster, men det funkar inte som det ska. Nej, alltså det finns det funkar inte som det ska. Fönstret är bara platt. Det finns liksom inget handtag, ingen så här, du kan inte stoppa in en nyckel eller någonting. Det är så här, du ska inte kunna öppna det fönstret. Nej. Hur fan får man in luft där? De har ju sagt nu också förra veckan att det ska bli den varmaste sommaren förutom 2018 på typ så här 200 år eller vad det är. I år. Och jag ska vara höggravid och vi kan inte öppna fönstret i sovrummet. Alltså jag kommer må skit. Någon av er som kollar och lyssnar på den här podden, gärna kom med tips. För att alltså så här, jag vet inte om det finns AC, man kan lägga in isbitar eller något sånt där. Det kanske alltså finns så här lösningar säkert. Alltså, om annars kommer jag vara körd. Jag får ju sova på soffan hela sista men det ska du inte behöva göra. Perioden så jag kan ha upp ett fönster. Nej. Det är redan varmt i sovrummet. Här om natten så gick jag ut mitt i natten och hämtade iskuber. För att jag blev så varm. Alltså jag blir så svullen och jag blir så varm. Och det är så dålig luft. Och då finns det såna här, ni vet, blåa iskuber som man lägger i frysboxar och sånt där. Så jag tog 2 stycken sådana i en plastpåse och hade under täcket i sängen. Och låg och typ kramade den. Jag minns, jag vaknade på morgonen och jag bara så, vad fan är det här? Då sitter liksom med de här 2 och du bara, nej men det var varmt. Jag bara med hjärtat, det bara ta bort täcket. Det bara, aha. Jag tar ju inte av med täcket. Jag ligger
Jag ligger ju under täcket. Då den natten var det att jag drömde att du spelade in med typ YouTube eller någonting. När vi sov? Så att, ja, Va? jag drömde typ så jag måste ligga med täcket på för att Ben spelar ju in YouTube. Så att jag kan inte ligga för vi sover ju alltid nakna. Så jag gick mitt i natten och hämtade is. Det var min lösning. Jättebra. Ja, men fan, det ändå made sense i din lilla reality. Ja, i min sov-reality eller vad man ska säga. Det får väl lov att bli att man köper massa fläktar eller någonting. Blir det en sån där sommar som det var 2018? Ja. Då ska jag berätta för dig. Då investerar vi i fläktar at the moment nu. Ja, så vi kommer ju behöva ha fläktar i hela Nej, men lägenheten. jag tänker så här. Folk köpte och sålde fläktar. Jaha, och gick vinst för att det var slut på fläktar. Ja. Och jag tänkte såklart, tänk om man hade köpt in man är så eftersmart, du vet, och bara jag hade kunnat göra fett mycket pengar på det här. Ja. Alltså du vill alltså köpa upp hela lager med fläktar och sälja dem? Om man ska göra det. För att det finns ju Amazon och alla de här grejerna. Det är ju det har kommit mer marknad, bland annat Amazon. Så det kanske skulle inte ta slut sådär. Nej, som men det gjorde då. Tänk om du skulle behöva sitta där med 100 fläktar sen som du inte får sålda. Ja. Den är ju också lite jobbig. Det är ju alltid en risk Såklart. att göra så. Men alltså jag minns 2018. Ja. Fläktarna tog slut och jag bara alltså det var så fucking varmt. Jag tål inte värme. Nej. Jag sitter längst ner i bastun, du vet. Jag är inte den här som sitter och pressar och häller på mer vatten. Nej. Alltså jag häller på mer vatten så går jag ut. Så, Ja, så att personen efter mig liksom får liksom... Jag har tänkt på att du gör det där. För du är lite kaxig och häller på vatten och så sitter du en minut och bara, är vi klara? Ja. Jag bara, men du låg ju precis på mer vatten. Men det är lite så här flex-grej liksom. Ja, jag fattar. Man vill flexa. Ja. Man kommer ut från bastun och så här. Man får ögonkontakt med en annan person, du vet, och så här, man bara okej, ha det kul. Och när han kommer in där så är det svinvarmt. han bara damn. Och då tänker de att vi var där. Ja. Det är lite som typ så här, du ska köra en på gymmet. Ja, jag fattar precis. Man höjer vikten i maskinen innan man går därifrån. Ja. Exakt. För att det ska se ut som att man är svinstark. Ja, jag fattar. Det var så varmt. Ja. Och fläktarna var slutsålda. Ja. Och jag går in i Mall of Scandinavia, för jag bodde ju precis där. Det var alltså 2018? 2018. Går in överallt. Slut. Du vet, så här, folk går runt med så här handfläktar och grejer. Du vet. Och det finns en butik där de har hur mycket fläktar som helst. Och jag kommer aldrig glömma det här. Dyson skit. Dyson, fucking Dyson. Ja. Jag bara, ey, ni har fett med fläktar. Men deras fläktar ser ut som en alien-ring och grejer. Alltså, så de har ju tänkt så här, vi är från 2050 typ. De bara, den renar luften också och sånt. Och jag bara, dunder, jag köper den. De bara, det blir 6 000 spänn. Jag bara, va? Alltså det är det sjukaste jag har hört. Ja, men det sjukaste är att jag köpte skiten. Ja, men, för det är inte det var fett varmt. Ja, men älskling, jag blir inte förvånad. En fläkt för 6 lax. Men du kan ju göra sådär. Du är såhär, jag kollar inte på prislappen. Alltså du är ju lite sån. Men alltså nu, jag har ju blivit mer smart med min ekonomi. Ja, den senaste tiden här så har det blivit mycket bättre. Jag vet att jag har gjort sådär förut och det är inget bra. Det är inget som håller i längden och fan, det är inget bra beteende. Nej, det är det inte. Nej. Men där gjorde jag så. Ja. Och sen så bara, alltså jag tyckte den var dålig. Nej. 6 jag tyckte lax. Den funkade. Förstår du? Om jag betalar 6 lax för en fläkt, då den ska vara. Den ska typ massera dina fötter. Nej, men det ska vara verkligen så här. Jag ska kunna gå runt och bara, hörni, jag rekommenderar er att köpa Dyson. Ja, exakt. Fläkten. Ja. Men nu, jag skulle inte rekommendera det där till min fiende ens. Men varför? Var den för att den var så keff liksom? Alltså att den inte svalkade rummet, eller vad var det som inte var bra med den då? Nej, för att alltså fläkten, den lät typ så här. Och jag gillar ju mer när det låter så här. Okej. Nej, jag skämtar. Ja, jag tänkte okej, fortsätt. Jag vill höra fler argument till varför den inte var bra. Jag tycker bara den var så här, den kändes keff. Den var så här, den bara. Men svalde den rummet då? Nej, en fläkt sväljer inte rummet. Förstår du? Det är ju förlåt. Svalkade den rummet? Nej, men den gjorde ju inte det. Nej. En fläkt kan inte göra det. Fläkten tar ju samma luft som finns här. Den ändrar ju varken temperatur eller inte. Det är bara att du får massa luft emot dig så det upplevs som en vind. Vilket exakt. Kan vara så här. Det är placebo typ. Ja, exakt. Du upplever att det är lite svalare än vad det är. Men det är samma grader. Ja, fattar. Sjukt va? Egentligen. Jävlar vilken clickbait egentligen. Ja. Att köpa en fläkt. För det blir ju inte svalare i rummet. Nej, du har rätt.
Ja. Det är katastrof. Alltså, Så fläkt är en scam? Jag kommer dö i sommar. Hur ska jag klara av att vara höggravid i sommar? Om det Fläkt ska bli lika är en varmt? scam, hjärtat. Nej men alltså, lägg av. Fläkt är en scam. Ja, jag hör dig. Lyssna, vi löste fucking gåtan. Nu, fläktaktierna efter det här. Crash down. Hörrni, sälj nu. Ni som har fläktaktier, sälj. Jag har faktiskt haft en AC. Sån här man kopplar in genom fönstret i lägenheten. Ja, exakt. Det var den bästa investeringen någonsin. Och sån hade jag 2018 också. Och den hjälpte verkligen. Och så du hade riktigt holiday. Ja, men den var på riktigt. Och den kostar kanske 2000 kronor. 1999. Och det var en legit AC. Men jag har också ett minne från 2018, den sommaren. Och det var att jag åkte på husvagnssemester med mina föräldrar. Husvagnssemester. Ja. Alltså gud vad det där låter nice. Det är nice. Va? Vi borde åka husvagnssemester alltså. Har du gjort Vi ska göra det med vår kiddo. Ja, har du gjort det någon gång? Nej. Det är underbart. Jag har inte ens varit... vet du, jag har varit i en husvagn en gång. Ja. Det var en gång. En enda gång har jag varit i en husvagn. Och det var typ 2018. 2018. Nej. Jo, då var jag på DreamHack. Och då var det jag och Anis, vi gick där och vi fick någon inbjudan från några som ville bjuda oss på en bärs. Och då fick vi gå in i deras husvagn. Var det nice? Ja, så vi chillade och Anis höll på att freestyla. Det var... Okej. Men alltså, jag fattade inte riktigt så här. Jag fattar inte riktigt. Jag har ju växt upp med husvagn. Och min lillebror har ju alltid kört cross då. Så att jag har ju fått följt med på alla husvagnssemestrar och cross-tävlingar och sånt där. Så jag har verkligen växt upp med campinglivet deluxe. Alltså. Vet du? Hela somrarna. I wanted to be in your shoes. Vi hade en jättestor husvagn. Och då var det liksom våningssängar. Och högst upp så låg alltid jag. Och sen i mitten låg Kristoffer. Och längst ner så hade vi en golden retriever som hette Rambo. Och han sov längst ner. Och sen var det ett kök och en soffa och tv. Och allt i förtältet. I husbilen? Ja, i husvagnen. Och sen var det alltid ett förtält. Och där hade vi soffa och liksom allting. Och du pillar i näsan. Vi spelar faktiskt in här, hjärtat. Ja, men det kliade. Ja. Vad fan? Okej. Har du Jag sitter och kollar dig i ögonen och du sitter liksom. Nej, jag täckte. 2018, då var det ett par år sedan jag var på husvagnssemester med mina föräldrar. Och då bestämde jag mig för att jag skulle följa med. Vi åkte ner till Skåne. Och det var 1040 grader. Nej, på riktigt. 40. Nej, men jag skojar inte. Alltså nere i Skåne. Vi var där också typ den veckan det var som allra varmast. Förtältet där när man skulle sätta upp, det var som att vara i en bastu. I Sverige. Men Skåne är ju närmare diametern. Diametern. Gör det inte det? Diameter. Ekvatorn eller? Exakt. Men vi får se hur det blir i år. Man kanske är lite mer förberedd på att det ska bli så varmt. För man var ju inte där 2018. Nej. Men hinner de varna nu, då vet man vad man står inför. Men är det mer att du är mentalt förberedd typ bara? Jag hoppas det. Jag kommer ju vara höggravid. Jag har ingen aning om hur jag kommer reagera på det. Men jag hoppas det. Och det, mina vänner, vill jag gärna ha tips på. Om det är någon här som har varit gravid och har tips på att vara höggravid i sommaren. Mitt i sommaren. Och när det är varmt också. Om ni har några bra tips på vad man ska tänka på eller hur man kan underlätta sömnen eller vad som helst. Skriv gärna i kommentarerna här på YouTube. Lyssnar du just nu på Spotify? Letar gärna in på YouTube och skriv tips. Just den här frågan. Jag var ju idag i Stockholm och då snackade jag just om att så här, hon borde tänka på det här till sommaren. Just så här gravidtips. Jaså? Det är någon så här husmorsgrej att man tar läppsyl. Ja. Och så har man lite chili. Okay. Lite chili. Och du börjar med läppsylan, du stoppar in den i naveln. Och sen så lägger du chili efter. Gud vad du hittar på nu igen. Alltså, det här är som är så roligt med dig. Det är så roligt med dig. För du kan så här, när jag säger ibland, luras du med mig nu? Då blir du lite offended. Du bara, nej. Gud, jag skulle aldrig ljuga för dig. Jag skulle aldrig luras med dig. Men majoriteten av grejerna du säger till mig, hjärtat. Men det här är obvious skämt. På. Det är obvious men skämt. vissa är inte så obvious. Läppsyl och chili. Jo, men den hörde jag ju. Ja. Men ibland så är det faktiskt lite svårt att avgöra när du skojar eller inte. Men då är jag på riktigt oftast.
Nej, inte alltid. Ja, det är nej, så. Nej, Okej, det är så bra liksom. Så deep jokes. Ja, exakt. Det kan verkligen vara det. Ja, jag får kanske backa lite så att man fattar dem. Men det är ju en skärm i det hela också förstås. Det blir lite mer spänning i vardagen. Man vet aldrig när det är på riktigt eller inte. Hjärtat, jag har faktiskt en fråga. Ja. Tror du på global warming? The global warming. Eller vad man kallar det. Den globala uppvärmningen. Tror du på den globala uppvärmningen som folk snackar om? Ja, alltså jag tror att det sker en global uppvärmning på jorden. Men sen vet jag inte om jag litar riktigt på eller tror på hur snabbt den ska vara här. Men ja, jag tror att det sker en global uppvärmning. Absolut. Varför? På grund av att de senaste åren, alltså sen när man var liten och sådär, så har det faktiskt blivit varmare varje år. Jag tycker det. Alltså du har liksom mätt och kollat liksom? Nej, men jag du vet tycker när man bara var det. liten. Nej, men när man var liten så jag tycker att det är varmare nu än vad det var då. Ja, det tycker jag. Jag har ingen aning. Alltså jag är inte insatt i ämnet eller sådär. Du då? Om det verkligen var en stor hotbild för mänskligheten, alltså människorna och allting, att det var verkligen farligt. Att vi liksom skulle kunna bli utrotade och shit. Då tror jag definitivt att det hade varit en bigger thing på riktigt. Alltså då snackar jag att människorna i makt, elit och allt sånt här hade alltså annonserat ut det här, pratat om det här, hur viktigt det är, och inte att det kommer liksom från Greta Thunberg eller sånt. Förstår du? Men tror du inte lite då att det finns en anledning till varför man försöker bosätta folk på Mars? Att du vet att the government... Nej, jag tror inte det här har någonting med det att göra. Jo, alltså vet du vad jag tror? Jag tror att man vill inte sätta skräck i folk. Alltså nu, vi kommer gå in i conspiracy theory här. Ja. Jag älskar att snacka om det här. Jag också. Jag gör det. Och vi borde ha ett helt eget avsnitt om konspirationsteorier. Om ni vill lyssna, om ni vill höra på det här. Ja, för jag gör ju egna teorier. Typ som nu när jag kommer här bara, men tror du inte, jag tror det är global uppvärmning och sen the government, de vill ju hålla oss lugna. Alltså jag vill bara prata så klart du om tror meningen. Att de ska tagga till Mars och lämna oss här? Ja, de kommer plocka ut personer som de anser, nej på riktigt, det är higher intelligence och grejer, de kommer plocka ut folk. Lämna oss med AI, covers från Kanye West. Ja. Jag tror fan det. Alltså att de kommer flytta upp folk till månen, antingen för att stabilisera jorden, för att den inte ska bli för mycket global uppvärmning på. Eller för att de vet att jorden ändå kommer gå under, så vi kommer lämna det här och så kommer de skicka folk till Mars. Vi hade ändå inte kommit till Mars. Alltså vi är inte med i deras plan i så fall ändå. Nej, precis. Right. Alltså vi är ju inte inkluderade där. Nej. Jag tror därför att vissa så här, du vet, som är lite insatta i konspirationsteorier och sånt vill ju inte sätta barn till världen. På grund av sådana här saker. Ja. Men det är som du säger, det här är ju ett avsnitt för konspirationsteorier i sig. Ja. Om det skulle vara kul att ni vill att vi pratar om det. Ja, alltså jag har varit i konspirationsteorier sedan jag var typ 12 år. Alltså kollat och så här, jag började lägga så 1+1 och allt det här. Alltså, det är så intressant. Ja, men vi borde snacka om det här i ett avsnitt. Ja. Jag tycker det. Det får bli nästa kanske. Jag har svårt att lita på liksom det som sägs i median, det som sägs, alltså så här, folk tar det som fakta. Jag har svårt att lita på sånt. Med vaccinet och allt. Alltså det är så mycket som man bara så här säger och folk bara, det här är sanning. Utan att tänka efter själv, som du snackade om det här med källkritik. Ja. Jag kan också tänka själv bara så här, makes det här sense först? Nej, okej, jag är skeptisk. Jag ska kolla lite om det är fler som tycker så. Ja. Vad tycker de? Du vet, man börjar bygga sin egna... Men jag tycker alltid man ska vara källkritisk. Ja. Jag har ju alltid varit det generellt sett, inte bara till nyheter och teorier och sånt där, utan överlag, man ska alltid vara lite källkritisk. Jag tror det är det bästa. Om man tänker utifrån reklam också. Man kämpar ju om att få en person att handla deras produkt i olika kedjor och sånt där. Man säger att det är det absolut bästa. Men då kanske man ska kolla vart produceras det här, varför ska den här produkten vara det bästa och hur kan den vara så billig eller etc. Man ska alltid vara källkritisk. Men det är också för att du vet att om man har en teori, om vi kommer till konspirationsteorier igen, så man är så här, nej men jag tror på den här teorin, då kommer ju du automatiskt leta efter grejer som stärker teser som stärker din teori. Och då kanske man inte är lika källkritisk till just de källorna på grund av att det stärker din tes. Medan andra källor då som är emot det du har tänkt dig, de är du väldigt källkritiska till och är så här, men vart kommer det ifrån då? Vilken forskare är det där? Och hur länge har den forskaren hållit på? Så där, man ska alltid vara åt båda hållen. Det där tycker jag är väldigt bra med dig. För att jag är ju sån
skeptiker. Ja. Så det är så. Ja, ja, absolut mitt hjärta. Jag vet inte om jag alltid kan hålla med dig där. Alltså, jag är en skeptiker. Du känns verkligen optimistisk till det mesta skulle jag säga. Jag är ju lite mer av en skeptiker till det mesta. Optimistisk? Jag menar att du är lite mer positiv till det mesta. Om du liksom... Ja, så kanske inte det blir så. Nej, skitsamma. Är jag optimistisk om jag tror att en person är god och sen så visar det sig att den inte är det? Ja, då har du varit optimist. Men jag är optimistisk till att den här maten ska smaka väldigt gott och sen kan den faktiskt göra det. Medan jag kanske är lite mer kritisk eller pessimistisk. Att jag är lite mer... så här att, pessimistisk? Ja, precis. Vilket jävla ord. Är det nytt för dig? Pessimistisk. Pessimistisk där att man har liksom ett perspektiv där kanske... man är mer negativ till inställningen. Att det är så här, ja men jag tror det här kanske inte kan vara så gott. Men sen äter man det bara, men det var gott ändå. Fast man har två olika perspektiv på det. Typ som att man ser glaset som halvfullt eller halvtomt. Ja, där fick du lära dig. Ja, men jag är ju det där optimistisk. Ja. Man ska ju byta till sommardäck nu. Ja. Exakt. Och jag eller har man ska helst ha bytt nu. Ja, exakt. Det är typ 2 dagar kvar. Ja. Men jag har sommardäcken i bilen, i baksätet. Ja. Kan det bli så att folk snor dem? För att de kanske man ska byta egentligen. Man har ju alltid däcken utanpå bilen också. Om någon snor däcken nu när de ligger i bilen så känns väl det jättedumt. Nej hjärtat, jag lovar det. Alltså skojar du? Va? Det är ju mycket mer omständigt att hissa upp bilen för att ta ut däcket. Tror du? Nu skämtar du. Nej, jag skojar inte. Ja, okay, men jag tänker att alla däcken ligger ju ute där hela tiden. Jo, men man kan inte bara ta av dem. Du måste liksom hissa upp bilen lite, vad jag tror, vad jag sett. Och sen måste du säkert, du måste ju ha någon skruvmejsel eller något, borr eller något säkert. Ja, men... Ja. Och då har du tagit ut ett däck och sen måste du lyfta upp. Men jag tror inte att det är någon fara här ute på vår gata. Jag hoppas inte. Men ett av däcken var ju faktiskt inte bra. Vi måste ju byta ut ett av däcken. Så vi tappar bara 3 däck i så fall. Kan man försäkring på det sen? Ja, exakt. Om det skulle hända nu, då kan inte vi lägga ut den här podden. Nej. Förstår du? Ja, för du sa det där med försäkringsgrejerna. Ja, exakt. Alltså, förstår du vad sjukt? Om man prediktar något sånt och så skulle de se det här bara, ni har ju bestämt det här. Men det där har ju hänt. Att man har tecknat typ så här livsförsäkringar på sin partner och sen har den partnern gått och dött bara en vecka efter. Och då blir de... så här, ja, precis. Det här har varit en massa så här mordutredningar och sånt där. Och då tror de att så här, oj, hon måste ha mördat sin man. Men det var bara en coincidence. Det var en slump. Det finns ju faktiskt ett mordfall här i Sverige har jag för mig. Där hon dödade sina män. Men tecknade livsförsäkringar på dem först innan. Va? Det var så hon liksom livnärde sig. Jag för mig att det var en svensk i alla fall. Alltså vet du, den här världen är fucked up. Jag vet. Alltså, nej, men jag håller med. Det finns såklart, det finns så många goda människor och sånt. Men alltså ibland undrar jag så här, det finns onda människor bland alla goda. Och de kan filtrera sig, maskera sig och agera normalt. Ja, och vissa kan ha dubbelliv. Liksom är så här, chill och har barn och allting och sen är de så här kriminella eller whatever, gör helt sjuka grejer på kvällen. Du kommer aldrig veta. Nej. Du går på stan bredvid någon som kanske har dödat någon. Liksom. Jag vet. Va? Jag vet. Förstår du vad sjukt? Jag har ju haft katastroftankar. Jag har ju lidit extremt mycket av katastroftankar när jag var yngre. Och ett av mina största katastroftänk som jag var väldigt, väldigt rädd för, det var offentliga platser och bombningar. På grund av att man vet aldrig. Det kan vara vem som helst. Och jag klarade inte av att vara på flygplatser. Jag klarade inte av att åka till Stockholm. Och vara på Stora torget där och sådär. För att jag var livrädd. Du sa så här nu senast när vi var i... Var det Frankrike? När vi var i Frankrike. Och då fick du någon sån katastroftanke. För vi var vid någon samling och du bara, Ben, kan vi gå nu? Och sen berättade efter att du trodde att det skulle ske en skjutning där. Ja, men det var ju att han höll på att dansa. Men det hände aldrig någonting. Och det var vid ett stort köpcentra och det samlades jättemycket folk. Och då fick jag sån stress. Det var länge sedan jag fick en sån panik. Men då fick jag det. För att jag bara känner av en dålig vibe och att jag kan inte förklara det. Och jag är livrädd för det. Och det är på grund av att man inte vet människor. Man brukar ju också säga, du vet den här typiska, vissa blir irriterade på kvinnor som blir rädda för alla män. Man säger så här, inte alla män. Men vilka? Vilka män?
Och det är samma där. Alltså, man vet inte med människor. Man har ingen aning. Personer man tror är helt fantastiska, som du säger, går och mördar eller gör skolskjutningar i USA nu hur mycket som helst och sådär. Så att jag är mer rädd för människan än vad jag är rädd för typ djur. För där vet du vad du kan förvänta dig. Möter du ett lejon, ett löst lejon, då vet du vad du kan förvänta dig. Men det är men människor, alltså, det kan vara liksom det bästa. Ja, det kan vara det allra bästa som finns, så som att träffa dig. Liksom. Ja, exakt. Jag vet vad du menar. Och så kan det vara något som fuckar helt. Ja. Men det är det som är vår uppgift här, att lära oss att förstå andra människor och känna igen beteendemönster och kunna navigera oss så bra som vi kan. Alltså får man inte veta från föräldrar och så här hur vissa människor är och såna här saker, då får man lära sig den hårda vägen. Man lär sig med vägen, det är väl det som är livets hårda skola också. Ja. Nästan. När man blir sviken av någon eller det blir någonting som förändras liksom i vänskap eller vad som helst. Alltså bara backa lite och tänka. Så vad var det som hände här? Ja. Hur kan jag lära mig av det här? Ja, precis. För att annars är det stor chans att det upprepas. Ja. Tills du lär dig det där. Men nu har vi tusan snackat. Det har vi gjort. Bra stund. Ja. Och vi vill tacka er för att ni har lyssnat på Good Vibes. Ja, det vill vi göra. Vi vill tacka för att ni lyssnar på Good Vibes. Lämna gärna, om ni lyssnar på Spotify, en liten, vad heter det? En review. På 5 stjärnor, tack. Ja. Så får ni ha en trevlig fortsättning. Ja. Så ses vi snart igen och hörs. Om en vecka.